Vid midnatt börjar spöktimmen. Förhoppningar om att få se vita frun glida igenom jämmaken infrias sällan, men natten till onsdag ryckte SJ in och trollade svenska folket grundligt. Klockan 00 släpptes de åtråvärda biljetterna för jul- och nyårstrafiken och framåt. Många satt uppe och trycket blev snabbt för stort. Sajten kraschade. Många av dem som så småningom kom in, slängdes ut, och fick se priset öka för varje gång de försökte, men misslyckades, att slutföra beställningen. Problemen fortsatte på morgonen, då SJ-personal fick sitta och stoppa vartannat besök manuellt för att systemet inte skulle krascha igen. Vilket haveri, SJ trodde sig vara förberett för anstormningen. Fast, it är alltid it, sa Jonas Olsson, presskommunikatör, till SVT på tisdagen. Men det här är inte its fel utan SJs. Bolagets analys av hur mycket extra serverkapacitet man skulle behöva när biljetterna släpptes var uppenbarligen undermålig. Det, och inget annat, var problemets kärna. Det är faktiskt helt orimligt. Tågtrafiken är en central del av Sveriges infrastruktur, och den har blivit allt viktigare att vårda i kampen mot klimatförändringarna. Något så grundläggande som biljettbokningar måste självklart fungera, inte minst inför storhelger. Medborgarna ska inte behöva offra en natts sömn för att kanske få biljetter, så att de kan fira jul med farmor i Linköping eller barnbarnen i Gävle. It-kraschen sker dessutom efter ett år där SJ redan har ställt in tusentals avgångar på grund av personalbrist. En viktig förklaring till det är att bolaget införde ett nytt schemaläggningssystem som helt enkelt inte fungerade ordentligt. Hur många haverier kan SJs ledning egentligen överleva? Men SJ är inte den enda svaga länken i det svenska tågsättet. Jul- och nyårsbiljetterna brukar släppas redan i september. Att det i år dröjde till november beror åtminstone delvis på Trafikverket, som har i uppgift att lägga en årlig tågplan som upplyser tågbolagen om när och hur de kan köra och att förvarna om banarbeten och reparationer i god tid. Men här har man hamnat ordentligt på efterkälken i år. Och då har SJ skjutit upp biljettsläpp eftersom man inte vill behöva boka av avgångar med kort varsel. Trafikverket skyller i sin tur på Sveriges avreglerade tågtrafik som lett till att 57 bolag konkurrerar med varandra ute på spåren. Det är ett komplext läggpussel, menar myndigheten. Och det är politikernas fel, eftersom de har valt den modellen. Oavsett vilken nivå som är mest skyldig måste det bli ordning på torpet. Hugade tågresenärer har rätt att vara förbannade. I ett rikt, utvecklat land som Sverige ska man kunna lita på att tågtrafiken fungerar. Och att det går att beställa en biljett.